Hej, Johan på Fitzpatrick. Välkomna. Idag har vi John Levén med oss. Välkommen hit. Tackar. Om det är någon svensk basist så där för oss rockmusiker och rockfans som inte behöver en introduktion egentligen, så tycker jag väl kanske att det egentligen är du. Kanske det, jag vet inte riktigt. Nej, men så är det nog. Men basist i Europe och har en hel del andra grejer på ditt CV också som vi kommer så sakteligen gå igenom. Anledningen att du är här, det är ju för att vi har ett samarbete, Fitzpatrick och dig emellan på 2 brands som vi jobbar med. Och det är ju Sandberg-basar och Orange-förstärkare. Ja. Vi kommer gå in och prata mer om just varför du har valt dem lite senare i intervjun. Men det är otroligt kul att kunna ha det här samarbetet. Vi får väldigt mycket coola bilder på scener runt om i världen med stora orange-väggar och cool. Speciellt den nya guldfärgade basen du har. Ja. Den måste du nästan berätta lite grann om. Ja, den den kom ju precis innan vi gjorde Whitesnake-turnén som vi gjorde i somras. Så att den har jag kört på en hel del. Fantastisk bas. Den har ju lite vintage-polering på den, så att säga. Så den har verkligen den feelingen liksom, och halsen är helt fantastisk och den låter grymt. Ja. Vad heter mickarna? Nej, det är Lolar pickup på. Lolar pickups. Ja. Lolar pickups. Och så har du den är agead helt enkelt som Sandberg är så grymt duktiga på. Ja, jätteskön alltså. Den är fantastisk. Ja. Och när vi pratar ändå inne på det redan nu då på instrument. Hur började du spela? Vad satte det igång någonstans? Alltså det började med att man roliga timmen i skolan när man gick mellanstadiet eller någonting, så hade man ju en timme som man körde Alice Cooper eller Kiss eller Sweet liksom, på roliga timmen. Och sen började man spela lite gitarr. Jag fick en gitarr av min gamla mormor. En akustisk nylonsträngad. Vilket Jesus-knäppare. Ja, men det är idealiskt att börja på en nylonsträngad gitarr. Absolut, liksom. Samma för mig. Ja, så att då var jag kanske 11-12. Ja. Så man satt hemma och plinkade och försökte. På den tiden satt man med vinylskivor fram och tillbaka. Var då inga tutorials på YouTube eller? Det fanns inga YouTube. Det fanns inga datorer. Jag är på stenåldern. Så man satt ju och försökte där och lära sig helt enkelt. Hur blev det basen då? Och sen var det att man i Upplands Väsby då så fanns det ju en hel del olika konstellationer som varade från vecka. Det kunde vara olika från vecka till vecka liksom. Just. Och idag får jag spela bas och nästa gång får man spela gitarr liksom. Just det. Men till slut så blev det ju att då bildades ju Force som sedermera blev Europe. Och då hade den basisten som var innan mig, han var väl ganska instrumental i själva bildandet av bandet. Ja. Men han var väl inte världens bästa basist. Han hade andra talanger kanske? Ja. Och sen var det väl någon kuckel där med Joey och Peter hette han basisten. Fruntimmer-grejer och sådär. Ja. Till slut så kom de fram till att de skulle byta basist och då frågade de mig. Ja. Och då tänkte jag, okej, jag blir basist helt enkelt. Så det var att komma med i Force som bestämde vilket instrument? Ja, det var det faktiskt. Ja. Och då kan ju vi tacka, det är nästan som att det är lite öde för stabilare basist än dig. Det får man leta efter i mitt tycke. Så får du tycka vad du vill om min åsikt. Men så tycker jag. Och det är så kul tycker jag. För jag tycker att du är verkligen basist. Det är många basister som är så här, ja men de är gitarrister precis som du var från början kanske. Och så ska de spela gitarr fast på bas. Och det ska hela tiden vara som att de ser chansen. Och nu har jag 3,5 minut gitarrsolo här fast på bas. Ja, det går bort tycker jag. Alltså jag kan ju spela gitarr också. Alltså när jag sitter hemma och skriver låtar och så spelar jag ju mycket gitarr liksom. Och jag skulle kunna hålla på och fladdra runt hur mycket som helst. Men jag tycker att man spelar för låten. Ja, precis. Och det är otroligt viktigt. Jag pratade med en annan kille här lite grann, Henrik Linder, om att det här viktiga samspelet mellan trummor och bas också. Att verkligen spela bas på låtarna, inte vara en tredje gitarrist som inte fick spela med lika många strängar bara.
Ja, nej, så där tycker jag att den känns nästan som någon form av öde att det blev just basist. Ja. För det gör det nog bättre än många andra. Jag körde motocross då, så gick jag till min farsa då, som var väldigt motorintresserad och kört mycket motorcykel i sin ungdom. Så jag vill sälja crosshojen. Där har jag ju kämpat och sommarjobbat för att köpa crosshojar. Jag hade 2 stycken. Så jag ska sälja crosshojarna nu. Jag ska köpa basrigg. Jag ska bli rockstjärna och han garva som fan. Ja. Ja, kör på det du. Vad säger han idag då? Han är på varenda gig. Kommer han på cross? Nej. Köpa en cross till honom sen. Ja, Kanske inte dig. Ja. Coolt. Jag har ju funderat en del på det här som du var inne på lite grann med Upplands Väsby. För det är inte bara Force och Europe som har kommit därifrån. Det är Candlemass och någon som hällde något speciellt i vattnet där i vattentornet, eller vad är det som hände? Jag tror att det varit det alltså. Men det var ju alltså det var, jag såg några reportage och det hade hänt någonting i Upplands Väsby nyligen. Ja. Och då kallar de det för en sovstad. Okay. Ja. Alltså det är en väldigt lugn förort, eller var i alla fall. Jag vet inte hur det är nu. Jag har inte varit där på många, eller jag har varit där nyligen och känner inte igen det. Men det var inte mycket att göra. Nej. Förutom att köra motocross. Vi hade ju motocrossbanan. Yes. Och sen var det att spela musik. Och det var ju det alla gjorde. Vi spelade musik. Eller många. Ja. Ja, och det är inte bara alla ni som spelar musik kände varandra. Ja. Så det blev ju tentakler ut. Och Yngve Malmsten kom ju från Upplands Väsby, men han slutade med att han vistades ute i Upplands Väsby hela tiden. Jag tänkte faktiskt komma till det. Jag tror att skälet att han blev känd och blev så duktig, det var att han var så mycket i Upplands Väsby och fick ta del av samma vatten som ni andra fick. Ja, drickvatten. Ja, precis. Här har vi det. Jag presenterade honom för hans första flickvän faktiskt ute i Upplands Väsby. Och hon var ju med sen till USA och allting. Men han var ju vi gjorde en spelning på Medborgarhuset en nyårsafton. Då var det Yngve Malmsten som gjorde ljudet. Jaha, front of house. Ja, front of house. Yngve Malmsten. Ja. Det är inte så många som kan säga att de har haft Yngve Malmsten som ljudtekniker. Nej, så vi hängde mycket. Alltså han var lite Väsbybo till slut. Ja, precis. Ja, jag tänkte faktiskt på det att det måste ju vara för att han hängde så mycket i Väsby som han blev känd faktiskt. Han fick ju ta del av samma vatten och samma kultur som ni andra därifrån. Här är Yngve, drick vattnet. Precis. Upplands Väsby, that's it. När du satte igång där, vilka var hjältarna, vilka var influenserna för dig? Det låter nästan lite kliché sådär, men det är ju de här som de flesta i min generation som håller på med den typen av musiken som vi håller på med. Det är Rush, Rainbow, Deep Purple, Van Halen. Men det finns ju också ett skäl till att det är de som har blivit de stora banden. Ja. Alltså, så det är inte så konstigt, även om du kallar det för kliché. Black Sabbath måste jag ju... Såklart. Ja. Men där har vi också en lite intressant grej då. Du tar upp både Black Sabbath, men du tar även upp Geddy Lee och Rush. Om man tänker som basist så det finns ingen likhet. Nej. Det enda de har gemensamt är att de är rockband. Liksom. Men känner du att du kan ha plockat liksom olika delar av liksom olika basister? För det är väldigt stor skillnad på många av de här basisterna. Plockar du från olika eller blir det bara helhetsintryck? Och så... Ja, det är nog mest helhetsintryck. Och liksom jag tror inte att jag satt och plockade ut så mycket låtar heller eller kolla vad vi gör den här basisten så. Utan man bara lyssnar och sen samlar man intrycken och sen kommer det väl ut med en egen soppa på något sätt. Liksom. Ja, sen men det är som du säger, alltså, Geezy Butler och Geddy Lee, det finns ju ingen större likhet där. Liksom. De har lika många strängar. Helt fantastiska basister, de har samma strängar. Ja, otroligt duktiga. Men också väldigt olika där i Geezy Butler. Han fyller ut väldigt bra på ett sätt där jag låter nästan Skugga-riffet. Ja, precis. Ja, men verkligen. Han spelar aldrig samma, eller inte aldrig. Ofta så han gör ett annat basriff som svarar till gitarriffet. Ja, som jag tycker väldigt är så jävla coolt. Ja, otroligt musikaliskt. Och sen hela det bandet är ju... Vem kan inte tycka att det kan... Nej, jag lyssnar på Black Sabbath. Sabbath blev Sabbath nu i bilen på vägen hit. Ja. Det blir aldrig gammalt. Liksom. Mycket musik kan ju bli så här, men det där tyckte man var bra då, men nu, vad fan är det för jävla skit? Liksom. Men
finns vissa grejer som det blir aldrig gammalt. Det är tidlös musik. Ja. Nej, men så är det ju. Vi pratade lite grann här innan också om det här med liksom vad man lyssnade på när man var ung och hur det liksom formade vem man är och hur det fortfarande lever kvar med en idag. Att vi kommer prata lite mer om moderna saker, men det där finns alltid kvar. Liksom. Ja, man är ju som en svamp då. Ja. Man tar åt sig intryck på ett helt annat sätt. Så fastnar man där. Ja, precis. Och så är det ju samma för alla. Det är bara det att de som är 20 år yngre än tycker att man har fastnat i någon jävla gubbrocks i träsk. Liksom. Precis. Och vi tycker väl samma sak om de som är 20 år äldre än oss. Det är väl egentligen inte så konstigt. Europe i alla fall då, eller Four som blev Europe, och så kommer det här rock-SM. Kan inte du berätta lite grann liksom, hur var den här känslan liksom, när ni såg att det skulle bli ett rock-SM? Liksom, det är inte bara det att ni kom med och hela den biten, men hur gick snacket när det kom upp? Och var det fler band i Väsby liksom, som skulle vara med i det här och så vidare? Ja, det vet jag inte om det var. Alltså, jag gjorde värnplikten, jag låg i lumpen samtidigt. Så att jag vet att det var Joeys flickvän som anmälde oss. Vi hade ingen tanke på det egentligen. Okay. Utan hon tyckte att det är så bra så att hon anmälde oss till rock-SM. Vi visste knappt vad det var. Nej. Så då tänkte vi också i samband med det kanske är bra om vi byter namn. För det fanns ju Yngves Rising Force och så fanns det vi som heter Force. Av ren slump att det blev så. Men Force kanske... Även om inte Rising Force hade funnits så hade vi kanske tyckt att man kanske ska uppdatera namnet och så. Och då döpte vi om oss till Europe. Och jag gjorde lumpen och fick... ansökte om permis varje gång det var en rock-SM-deltävling. Men vi fick avslag varje gång så jag fick ju liksom krypa under stängslet varje gång. Så varje gång jag kom tillbaka så var det kompaniförbud liksom. Rockstjärnetendenser redan då alltså. Men det var ju över förväntan. Det gick ju jättebra. Och Thomas Ärtman då som arrangerade hela rock-SM kom ju från CBS och han hade brutit sig loss från CBS och han skulle starta eget skivbolag. Och hans idé var väl att han skulle göra rock-SM i samarbete med Aftonbladet var det. Just. För att hitta den första artisten som han skulle lansera på sitt nya skivbolag. Så det fanns en liten baktanke där kanske? Ja, det gjorde det. Men han var ju på oss redan första deltävlingen och så, precis som många andra skivbolag hade sagt till oss tidigare att ni är skitbra men ni måste sjunga på svenska. Ja. Och han sa exakt samma sak. Ja, tradigt. Och det upplevde jag spelade en kort vända med Yngve Malmsten också. De sa exakt samma sak. Det här är skitbra, men ni måste sjunga på svenska. Men rockbanden i Sverige på den tiden, var det liksom... Var det på svenska? November och de här Nationalteatern och det gänget var ju på svenska. Nej, men det var Magnum Bonum och Factory och sånt som gick bra. Och de sjöng på svenska. Ja, det gjorde de. Så de ville ha något nytt Magnum Bonum tror jag. Ja, men det fick eller Factory, jag vet inte. Precis. Vi såg ju bara, alltså vi hade ju självförtroende som man har när man är 18 bast. Vi tänkte att vi ska bli stora i hela världen. Ja, precis. Vi ska turnera utanför Sverige. Vi ska inte bara spela i Jo och Flen. Det låter inget bra på svenska liksom. Nej. Så vi tänkte, det var klart vi ska sjunga på engelska liksom. Ja, tråkigt när det blir sådana käppar i hjulet på den nivån. Hur fick ni igenom att sjunga på engelska sen då? Vi vann ju rock-SM. Ja, och då hade han inget att säga till om. Nej, vad ska han säga? Första priset var att spela in en platta. Ja. Och den gick ju skitbra. Ja, så den kunde han inte få er att sjunga på svenska helt enkelt. Nej, det kunde han inte. Nej, det förstår jag. Men just det, men då så, första skivan, det är ju någonting jag verkligen vill prata om. Hur gick det till? Var det så här, man hör om många band som de vinner så här, och så har ni har 7 timmar på er att lägga grunderna till alla låtarna. Eller? Hur gick inspelningsprocessen till? Alltså jag låg ju fortfarande i lumpen. Så det var fortfarande krypa under stängslet för att spela in. Så att jag var inte jättemed i själva inspelningen. Alltså jag var där och la bas och sen var jag krypa tillbaka under stängslet. Just det. och få kompaniförbud liksom. Men det var ju mycket... Men då, Thomas Ärtman hade ju sitt kontor då på Elektra, ligger ute i Kista. Just det. Massor med skivbolagskontor som låg i samma byggnad. Och där fanns det en inspelningsstudio som vi hade tillgång till. Men alltså vi visste ju inte... Om man tänker... vad man vet idag och vad man visste då, hur spela in en skiva, hur gör man liksom? Ja, nej.
Det kan man ju höra om man lyssnar på den plattan idag, så är det väl inte så himla... Ja, precis. Och det leder mig in på nästa sak jag hade tänkt att fråga om också. Då, jag kommer ihåg första gången jag var i en studio också. Det var också så att man bara gick dit och så gjorde man som man blev tillsagd. Ja, börja spela nu. Tekniker som sa, Ja. nu tryck på play. Okej. Precis. Röda lampan som drar. Ja. Precis, ja verkligen. Men det måste vara ganska stor skillnad både med rutin och att man liksom har gjort det så länge. Det måste vara stor skillnad att spela in en platta nu i jämförelse Ja, det med går då. inte att jämföra. Nej. Det, och hur involverade är ni liksom i kontrollrummet och sådär nu då? ja, men 100%. Ja. Ja. Ni har någon tekniker med... Ja, vi har ju producent. Alltså, senaste plattorna har vi haft en kille som heter Dave Cobb. Han gör ju mycket country. Han är en rocksnubbe från början, men han har gjort mycket Chris Stapleton och grymt, saker. Ja. Så han har ju vunnit Grammys nu 4-5 år i rad. Liksom. Han är en av de största countryproducenterna egentligen. Sen har han gjort Rival Sons och lite annan rock. Så, men, och vi upptäckte väl egentligen honom. Jag älskar ju Chris Stapleton. Ja, vem gör inte det? Nej, vem gör inte det? Men egentligen så upptäckte vi honom genom Rival Sons och tyckte att fan, det här låter ju... Men Rival Sons har ju också ett väldigt organiskt, mer country-sound. Ja, liksom. men det var det vi liksom organiskt och låter äkta liksom. Inte massa jävla samplade trummor och sånt där skit liksom. Så då frågade vi honom. Han är så upptagen. Han är Grammy. Precis. Han kostar väl 1 miljard liksom. Men han sa för han är ju gammalt Eurofan liksom. Vad roligt. Ja. Han har fördelen av att ha hållit på ett tag och haft lite hits på vägen som han dragit till sig folk och uppmärksamhet. Precis. Ja. Så att han har gjort 2 plattor och tror att han kan bli han på nästa platta också. Ja, det är ju... Det är kul när man ser då Elvis-filmen till exempel. Ser man som musical director, Dave Cobb. Ja, han har jag jobbat med. Kompis. Ja, kul. Ja, nej, men jag har faktiskt lite koll på honom och hans resumé är ju diger. Ja. Det är ju riktigt bra. Han sitter ju nu på, jag kommer inte ihåg vad studion heter, 440, CBS 440. Något sånt, någon extremt vintage och klassisk studio i Nashville. Där sitter han. Så kanske vi åker dit nästa platta. Ja. Det hade varit kul. Ja. Se till om ni behöver någon som bär lite basar eller någonting. Ja. Hänger på. Så första plattan släpps. Stor framgång. Ni får ut och spela folkparker och grejer. Berätta lite om den perioden fram till det oundvikliga som måste prata om den stora hitten som kommer. Men hur var turnélivet och livet som svensk rockstjärna i Sverige? Ja, alltså den första plattan, i och med att det var sånt genomslag bland annat för att Rock-SM-finalen sändes ju på Lucia 1982 på tv. Och jag tror att 99% av alla ungdomar såg det här på tv. Så plattan fick ett oerhört genomslag. Och samma dag som jag muckade så kom vår manager, eller han som blev vår manager, Thomas Ärtman då. Just det. Kom och hämtade mig. Jag låg ute i Kungsängen, Livgardet. Så åkte vi ut till Knäckebrehult, jag kommer inte ihåg Hällefors tror jag. Okej. Och det var första grejen, samma dag som jag muckade. Det var ingen sån muckafest utan direkt ut i skogen. Det var en annan sorts muckafest. Ja, och det spöregnade kom så alla i publiken skulle upp, det var ju tak över scenen så alla ville komma upp. Det slutade med att vi stod med 3000 man på scenen. Men det var första folkparks. Men sen åkte vi vidare i folkparkerna och det tycker jag är jättetråkigt att det är någonting som är försvunnit i svenska kulturarvet. Ja. Men det var ju folkparker som gällde. Alltså vi satt ju folkparksrekord överallt. Liksom. Ja. Det var ju extremt. Och mycket fest var det. Såklart. 18-19 bast. Liksom. Ja. Det var annars. Det var helt galet. Och då orkade man ju med det också. Ja, precis. Det var bara att köra på. Ja. Så man vaknade ju nästa dag. Då var det bara på igen. Då åkte man runt i någon gammal gul postbuss. Ja. Det finns väl inte kvar sådana här post. De måste ha blivit skrotade allihop. Ja, säkerligen. Började man på Götgasbacken utanför Soundside. Ja, just det. Åkte man. Utanför Soundside, det är en legendarisk butik. Ja, de var inne och handlade där varje gång. Fyllde på strängar och trumstockar och cymbaler och så drog man. Coolt. Och vad spelade du på för något då? Vad hade du för basstråk? Minns du det? Jag kommer ihåg att jag hade en Gibson Thunderbird 63. Jag hade kvar den faktiskt. Sen hade jag
Ja, det var mycket Fender Precision mest faktiskt. Bra gamla trotjänare som alltid funkar. Liksom. Ja, verkligen. Livet går vidare då, förstår jag, och ni släpper en till platta. Men sen så kommer ju Joey på den här lilla slingan och låten i Final Countdown. När förstod ni i bandet att det här är något annat? Rätt sent faktiskt. Ja. Det började egentligen med att vi repade och då hade Thomas Ärtman flyttat sitt kontor till Berns salonger. Så vi hängde på Berns, vi hade vår replokal. Jag förstår inte hur vi kunde repa det igen, för det var fullt med kontor. Men, de tyckte ni var bra. Ja, vi måste ha fått ett jävla oväsen. Men sen gick vi ju alltid ner och hängde. Då hängde man ju på Berns. Liksom. Det var ju ganska många som hängde där. Och sen skulle de införa, när dansgolvet öppnade på kvällen, då gick det upp en ridå så här. Och då frågade de Joey, kan du göra någon slags intro när ridån går upp? Okay. Så att då skrev han spelade in på sin, var det Tascam eller vad det var han hade. Portastudio. Så stod där och så, fan jag har gjort intro till det här, lyssna på det här grabbar. Ja. Fan det är ju kanon, det här måste ju göra en låt av liksom. Just det. Så det började helt enkelt med att han skrev slingan för att liksom dra igång dansgolvet på Berns. Precis. Det är ju en lite annorlunda väg att komma in på liksom en av de största rockhitsen någonsin. Liksom. Ja. Ja, men han tog väl till sig det där om att vi skulle göra en låt av hela grejen. Och sen spelade vi in Final Countdown-plattan i Schweiz tillsammans. Och då hade vi fått skivkontrakt med Epic i New York. Och de tyckte att vi skulle använda Kevin Nelson som producent som hade jobbat med Journey och sådär. Och vi spelade in plattan i Schweiz som sagt, Powerplay Studios. Jättetrevligt ut i Alperna och vi bodde i studion liksom, så att vi hade obegränsat med tid att jobba liksom, så att, och då var det ju mycket syntar som kom också. Såklart, det var ju då tidigt 80-tal då DX7 bara rullade in i studiorna. Så vi tänkte aldrig så här, okej, vi har låten Final Countdown. Vi tänkte bara vi har en binge med bra låtar som vi spelat in. Och det här är skitbra platta. Vi hade inget singeltänk överhuvudtaget. Nej, det var helheten liksom. Ja. Vi har gjort ett bra album. Okej, skivbolaget ville att vi skulle släppa Final Countdown först. Ja, men visst, det blev väl bra. Okay. Vi tänkte att men det blir skitbra, det kommer bli världens största hit. Så tänkte inte vi överhuvudtaget. Vi har gjort ett bra album liksom. Och sen bara släpptes den och så bara, fan det går bra. Först började det i Benelux-länderna som det kallas då. Och fan ligger etta i Holland och Belgien. Jaha, fan vad kul. Ja, ibland så är det så här, det behöver ögon och sen bara spred det sig liksom. Ja, den där har blivit, den blir väl etta överallt. 27 länder samtidigt. 27 länder. Det är vansinnigt. Ja. Alltså, det är helt sjukt vad stort det är. Så det var extrem dörröppnare. Och sen den spelade, på den tiden var det MTV som gällde. Det är såklart. Och den låg ju på heavy rotation som det kallas. Alltså den spelades ju 75 gånger om dagen. Ja, alltså, jag minns ju, jag är några år yngre. Jag kommer ihåg när den släpptes. Man var ju helt golvad när den där videon kom. Och så man var så sjukt stolt över också att det var Stockholmskillar. Liksom. Svenska killar som blev så här stora. För det andra man såg, allting var i USA och framförallt och en del i England. Och så var det klart någon annan. Men helt plötsligt så kom liksom Europe, ett svenskt band. Och jag kommer ihåg liksom, alla tjejerna i klassen kom med Europe-t-shirtar och alla var helt kära. Det var nästan som, du vet, många år senare när New Kids on the Block kom. Alla så här, man hade sin i bandet som man var kär i. Och det var samma sak med tjejerna i klassen. Så, nej, Joey finns det, Johnny. Så alla hade sin Europe. Ja, vi var lite rockens svar på pojkband. Pojkbandsrock. Men det var innan pojkbanden också, så att vi var första pojkbandet fast vi spelade rock. Ja. Snygga killar som spelar tuff musik. Ja. På den tiden var man snygg. Det är du fortfarande. Nej, men det var ju då, vi åkte ju ut och hade ju planerat att göra Final Countdown-turné i Sverige till att börja med. Och då hade vi hyrt på islador runt hela Sverige. Men så var ju plattan var ju försenad av någon jävla anledning. Jag kommer inte ihåg varför riktigt. Så att det var väl, alltså vi drog ju folk. Vi hade ju dragit jättemycket folk i folkparkerna och sådär. Och det var halvfulla islador i början. Innan. Sen släpptes plattan lagom till att vi spelade
där vi spelade in videon då var i Solnahallen. Ja, just det. När vi spelade 2 kvällar. Så jag fan, det går inte så jävla bra den här jävla turnén. Så släpptes ju plattan någon vecka innan så bara... så folk klättrade över i Solnahallen liksom. Det var ju helt... Och då hade vi inte ens släppt videon utan det var ju bara plattan som hade släppts. Ja. Ja. Då måste det helt plötsligt kännas som att Solnahallen var liksom en dålig bokning. De borde ha bokat någonting större. Ja, fast vi körde ju 2 kvällar. Ja, just det. Om det inte var 3 kanske. Nej, 2 kvällar. Och då spelade vi in videon. Sen var det ju ännu värre. Ja, det är klart. Och hur långt det tog det sen efter att videon var släppt och till ni var ute på de stora scenerna runt om i Europa och världen? Jag kommer inte ihåg riktigt, men vi åkte ju vidare bara. Liksom, så att, det tog aldrig slut? Nej. Det finns ju en baksida till hela det här också. Ni hade ju värsta hitten ute och spela på coola ställen och stora arenor. Men ni blev ju blåsta kan man väl säga rakt av på väldigt mycket pengar med dålig information. Vad var det som hände egentligen? Ja, dels var det ju Thomas Ertman som var... Dels var han ju skivbolag och sen var han ju manager också. Så att han hade ju... Vad fan är stålarna? Ja, de ligger i pipeline. De är på väg. Jaha. Medan han levde jävligt lyxigt. Men samtidigt vi var ju ute och jobbade precis hela tiden. Så, jag hade inte egentligen någon fast punkt att bo på. Liksom. Vi var på turné och jobbade hela tiden. Men så det visade sig att han tyckte att han skulle ha jävligt bra betalt. Och vi skulle inte ha så jävla mycket. Det där är märkligt. Sen dessutom så tyckte han att vi måste flytta utomlands. För att ni kommer ju få betala bort allting i skatt. Alltså på den tiden förstod inte vi att det är bra om man kanske har ett bolag som har stoppat in pengarna i så plockar ut en liten lön därifrån. Och det var ingen som sa det till oss. Och det tycker man, ni det måste kanske... dra till Bahamas. Ja, Bahamas. Ja, gjorde ni det? Alltså vad tog ni vägen? Västindien. Ja. Det var varmt och skönt. Ja, det var varmt och skönt, men det är inte så jävla rock'n'roll. Alltså. Jag älskar att dyka, jag lärde mig att dyka där och sådär, så att det var ju kul på det sättet, men det var inte kanske det. Det var inte därför ni skrev Final Countdown för att gömma er i nej, det var inte så jävla mycket rock'n'roll där. Det var Island Music man. Ja, precis. Men, alltså, jag hade hellre bott kvar i Sverige och haft det som bas och liksom, kanske investera i ett hus eller en lägenhet. Precis. Man tycker att det borde varit någon på bolaget, någon som skulle se efter det lite grann, som hade kanske kunnat tipsa om att starta ett bolag eller hjälpt till att göra det till och med. Att inte bara vi anlitar ju skatterådgivare och allt, och de kostar ju skjortan och hela brallan liksom. Så att, men deras lösning, det var bara flytta härifrån. Ja, det är märkligt sätt. Hur moralen i bandet och liksom så här, hur tärde det här på er vänskap och liksom gemenskap och sådär eller? Nej, snarare tvärtom då, att vi kände att till slut så kände vi bara så att det här är inte rätt liksom, så att vi måste ta bort den här människan ur ekvationen fort. Och det är Thomas du pratar om? Ja. Och det gjorde vi ju sen. Ja. Men stålarna behöll han. Ja, de är väl svåra kanske att liksom få tillbaks sen efteråt. Ja, det går inte. Nej, men alltså vi hade säkert skrivit på någonting också. Ja, säkert. Ja, det fanns väl ett kontrakt med. Vi litade ju på honom. Vi trodde att han skulle ta hand om oss. Ja, unga naiva och vi bara ville ut och spela. Vi gassade på. Vi åkte ju runt och spelade liksom. Ja, jag kan inte förstå hur känslan den dagen man fattar att shit, vi har ju ingenting. Vi har jobbat och vi har ingenting att visa för. Ja, vi har ju fans och ni har ju upplevelser och hela den biten. Ja, men så var det ju sen. Alltså, först egentligen som man upptäckte hur illa det var. Det var ju när grungen kom också. Och vi släppte Prisoners in Paradise-plattan 92. Och åker ut på Prisoners in Paradise-turnén och vad fan är det här liksom? Det var bara halvfullt. Ja. Men innan så hade vi gjort Final Countdown-turné och plattan efter Out of this World som var en flopp enligt skivbolaget. Den sålde bara 3 miljoner istället för 6. Så att, och det är ju sådana siffror som inte finns i dagens läge. Nej, precis. Det finns ingen som säljer 3 miljoner skivor. Det finns ingen. Beyoncé kanske. Ja, precis. Men då, när Prisoners, då var jag uppe på skivbolaget i New York och så Epic och liksom kände att innan hade det varit så här, fan grabbar, det här kommer bli så jävla bra. Och nu var det så här, det låg
plattan låg där på något skrivbord och sen var det en massa grunge-plattor som låg. Ja. Och jag känner grabbar, du vet, jävligt trött. Ja, tråkigt. Ingen sån här geist direkt liksom. Hur upplevde ni det då? Liksom, hur kände ni, vad tyckte ni om grunge-banden som kom? Alltså jag tyckte Nirvana och Soundgarden och sånt där var skitbra. Ja. Det är svårt kanske då när man gillar båda delarna att förstå varför det skulle bli sån polarisering mellan Ja, det var ju genrerna. det man inte riktigt förstod. Nej. Varför ska det ena utesluta det andra liksom? Nej, jag Men minns... sen efteråt kan jag förstå det liksom, att det här med spandexbrallor och jättehår kanske inte var så jävla coolt längre. Utan... Nej, men det byttes ju verkligen liksom nästan över en natt. Ja, det gick fort alltså. Ja, verkligen. Jag minns ju bytet när man satt ena dagen satt man och kollade på Headbangers Ball och kollade på Motley Crue och Guns N' Roses, och sen nästa Headbangers Ball då var det bara Alice in Chains, Soundgarden och Pearl Jam liksom. Ja. Det gick väldigt fort när du bytte från det ena till det andra. Guns N' Roses, de lyckades ändå överbrygga den här polariseringen. Jag tror att det är för att Axl hade en flanellskjorta knuten åt midjan i alla fall. Precis. Ja. Så att han fick vara med i klubben. Ja. Det var det man missade på. Man skulle ha haft en flanellskjorta på sig. Precis. Det var det som gjorde det hela. Ja. Sen efter det då så vet vi ju om att då var det ju ett break med... Då la ni ner vad det sa det så det finns ingen mening, eller vad var det som föranledde att ni liksom... Vi sa vi tar ett break liksom. Vi lägger det här på hyllan ett tag, sen får vi explorera andra avenyer om man säger så. Ja. Billy Joe, han gjorde ju några soloplattor där, var lite mer singer-songwriter. Det är så här typiskt, det är lite grann så, jag tror att det finns någon film där. Kanske. Inte rock, vad heter det? Det finns en film där det är så här, men nu ska man bli lite svår så där. Ja, precis. Jag ska vara lite Bob Dylan nu istället. Nej, men han gjorde ju skitbra. Hans soloplattor var ju skitbra. Ja, det var jättebra. Men det var ju ganska långt ifrån Europe så att säga. Absolut. Och jag och Mick och Ian, vi körde ju rätt mycket med Glenn Hughes där ett tag, några år. Vi spelade in en liveplatta i Japan och en studioplatta gjorde vi. Sen turnerade vi ganska mycket med honom. Ja. Han har gjort väldigt mycket bra, och jag tycker att han är väl bättre nu nästan än någonsin med Black Country Communion som är till exempel. Jag tycker det är så otroligt han är ju med Dead Daisies också. Också. Precis. De är inga stora favoriter. Men samtidigt så, ibland går man in på YouTube och kollar hur går det för Glenn. Liksom, fortfarande. Jag vet inte hur gammal han är nu. Men äldre än han borde vara. Ja, nej, men alltså många sångare tappar ju. Ja. Men han verkar ju inte tappa någonting. Nej, alltså han är så bra nu. Det är helt vansinnigt. Jag har många gamla favoritsångare som är i samma ålder, men det är bara han som håller i samma nivå som han. Jag vet att när vi turnerade med honom, då han var så exalterad så han skrek jävligt mycket i början. Men då hade han precis kommit ut. Det var därför jag var basist i bandet, för då hade han ju tappat. Han kunde inte spela bas liksom. Han hade många års drogproblem där. Men hade han kommit ut från rehab precis och blivit nykristen. Ja, det var så till och med. Jag trodde han bara hade blivit nynykter. Ja, båda och det. Ja. Sen det var kostym och kortklipp i början. Men sen släppte han lite grann på det där. Men det var mycket, han var så exalterad så han skrek sönder rösten där ganska ofta. Ja. Så jag sa det, vi måste skrika så jävla mycket. Chilla lite. Ja, men det lärde han sig efter ett tag, att han inte skulle skrika så mycket. Så du är lite grann en delaktig att han fortfarande är där han är, kan man säga? Jag var med på hans nya jag. Ja, precis. Ja, det är kul. Ja, och det har ju gett mycket bra musik, hans nya jag. Jag håller med dig. Det Daisies jag lära, men annat som han har gjort tycker jag är bättre faktiskt. Men sen så har ju du gjort någonting som jag kanske tycker egentligen är ännu coolare. Du har ju spelat in platta och grejer med Tore Skogman. Ja, bara en sån sak. Ja. Hur kom det sig? Vad hände? Jag kommer inte riktigt ihåg. Det var bara någon som ringde. Jag kände han som han skulle göra en rockversion platta av sina gamla hits. Och jag blev helt enkelt bara tillfrågad, vill du spela bas på det här? Självklart, Tore Skogman för helvete. Det är ju coolt som helst. Det är så anti så att det blir så jävla roligt och coolt. Det är så jävla kul att jobba med den här farbrorn. Och han berättar
hur många låtar han har skrivit. Så jag kommer ihåg han sa 15 000 låtar eller någonting. Liksom, som han har stimmat. Liksom. Ja, precis. Och det är ju sådana vansinnigt. Man är ju glad om man får ihop liksom 10 låtar som man är nöjd med. Han har 15 000. Ja. Liksom. Så vi gjorde en spelning på Gröna Lund med honom. Ja. Så gjorde plattan. Vi gjorde några spelningar till. Det var skitkul. Alltså. Ja. En legend. Ja, det är bra att ha med i CV. Jag tycker det är roligt att ha med i CV:n. Jag har gjort det där. Brazen Abbott, Europe, Glenn Hughes, Tor Skogman. För det var precis min reaktion också när jag fattade att du hade spelat med honom. Det är ju så antites på något sätt. Det är ju coolt som helst. Ja. Han är ju en riktig stjärna. En riktig rockstjärna. Gubben. Jättetrevlig gubbe faktiskt. Ja, kul. Var, precis. Efter dina andra eskapader med andra musiker och de andra i bandet gjorde ju andra saker också, men nu är det det vi fokuserar på. Men sen så kommer vi fram till ett ganska stort event och det var ju alltså millennieskiftet. Gigget, hur kom det gigget till? Vad var det som föranledde att ni fick den frågan och vad var meningen med det och så vidare? Ja, det var Jan Stenbeck helt enkelt. Ja. Som han hade bestämt sig för att han ska ha Final Countdown på millennieskiftet. Det är ju helt logiskt faktiskt. Ja, så han sa, men Europe de är inte verksamma. Spelar ingen roll, vad kostar det, så. Och då fick han en siffra av någon? Nej, jag tror han bara, de får så och så mycket för det var bra betalt. Han byggde ju upp en extra våning på Tullhus 2 och ställde in en jättefåtölj. Så vi var ju på fester efteråt, men han skulle bara ha det. Det skulle Final Countdown på millennieskiftet, så han har bestämt sig för det. Ja. Och det var ju pengar som inte vi kunde säga nej till. Så att, då körde vi med både Kim Marcel och John Norum också. Ja. Enda gigget med 2 gitarrister typ. Ja. 24 grader kallt var det på scen. Va? Minus, alltså 24. Ja, det förstår jag om nyårsafton. Jag förstår inte, alltså det var ju, de körde ju ABBA-låtar innan med Glenmark och Tommy Körberg och alla möjliga, tror jag. Ja. Och det var ju bläckblås, 24 grader minus. Ja, just det. Och frysa fast i det. Jag satt med Lovikka-vantar och spelade trumpet. Liksom. Du måste ha frysit fast i läpparna på dem. Ja. Och de körde ju ganska länge. Vi körde ju 2 låtar. Så höll man på att frysa fingrarna liksom. Ja. För att jag menar, strängarna måste ju hålla 24 minus. Ja. Det måste ha varit otroligt kallt. Otroligt jobbig situation att spela i. Ja, jag tror att det var bara 2 låtar faktiskt. Ja, det får man säga. Men folk man har pratat med och man har hört saker, och där får du bekräfta eller dementera. En del av skälet till att ni tackar ja till det här har jag hört i alla fall då ska vara för att ni skulle liksom täcka de gamla skatteskulder och sånt där. Men stämmer det eller är det bara skrönor? Ja, alltså, inte riktigt. Vi hade, det var ju nästan i samband med millennieskiftet som våra skatteskulder, i alla fall mina, jag kan bara prata för mig själv egentligen. Så då var det ju preskriberat egentligen. Okay. Man har en skatteskuld och då har man den i 10 år. Ja. Och sen blir det preskriberat. Så det var ju ungefär då som den skulle bli preskriberad. Ja. Så att, men för att undvika att bli av med de stålarna som vi tjänar på den här spelningen, så gjorde jag det som anställd i någon annans företag. Okay. Så jag var konsult. Ja, just det. Du skulle plocka ut ett konsultarvode då. Ja. Men sen visade det sig att den här killen som hade det här företaget, han höll ju på med daytrading och köpte aktier. Och sen kom IT-bubblan som sprack då. Och han började förlora pengar, så han kastade mina pengar. Vi kom överens om att de pengarna som jag hade tjänat, de skulle vi köpa aktier för. Okay. Och dela upp det i högrisk och lågrisk aktier och så. Men han började ju kasta allting på IT-bubblan som sprack, så försvann ju allting i stort sett. Ja, men vilken sordin. Alltså vilken grej. Så hela grejen. Jag kunde lika gärna gett det till Skatteverket. Ja, precis. Vad kass. Så det som på sätt och vis skulle rädda en lite jobbig situation också, det blev ju lika dåligt igen. Ja, det hade varit trevligt att ha haft en liten sudd när äntligen skatteskulderna försvann. Va? Ja, visst. Men så var det inte riktigt. Vilket skit. Life sucks. Ja. Ja.
Det gör det ju inte längre och det verkar ju gå bra för er nu och det kommer vi väl prata lite grann om också. Men det är ju, vilken soppa det måste ha varit hela den där grejen. Jag var inte så glad på honom om man säger så. Nej, jag förstår det. Ni gick inte ut och festade veckorna efter och hängde med varandra och umgicks. Nej. Jobbigt. Ja. Tiden går i alla fall. Vi är väl framme nu. Och du håller ju på med annat. Du spelar med andra och gör grejer. Och det hittar man ju både saker om på YouTube och Wikipedia och sånt där. Men 2004 så eller det kanske skedde redan lite tidigare då. Men 2004 så gjorde ni en comeback. Ja. Vad var det som ledde fram till det? Hur kom ni dit? Varför kändes det rätt i tiden så att säga att sätta igång? Vi började ju prata om det då i samband med millennieskiftet. Sen tog det 4 år till. Men vi började ju diskutera då och skicka mejl till varandra och hit och dit. Men sen var det väl att Joey var tvungen att göra en platta till kontraktsbunden helt enkelt. Och sen, om det var Norum kanske också så var det så. Jag kommer inte ihåg riktigt. Men det tog 4 år till innan vi hade rätt upp allting. Och 2004 så tänkte vi att nu kör vi liksom. Nu har folk plockat av sig flanellskjortorna igen. Ja, men det var lite så också för att man kände att vi hade blivit lite classic rock feeling på det hela liksom. Ja, men så är det. För det jag märker från er comeback och sen så har det väl utvecklats lite grann, det är att ni har gjort en bakvänd Deep Purple. Ja. Deep Purple började med det var Hammond-orglar och det var liksom basic roots så där mycket gamla traditionella liksom rötterna till rock'n'rollen. Medan ni blev kända liksom när DX7 kom som vi pratade om att det var då ni verkligen slog igenom och sen så har ni liksom på senare dag då, eller senare år, eller från 2004 så det är ju senare år, vad snackar jag om. Men under den här eran så har ni plockat tillbaks det ljudet lite mer. Var det naturligt att det skulle bli så eller vad var det som hände där? Dels var det naturligt och sen var det rent uttalat att vi går tillbaks till våra influenser och våra rötter liksom. För att 80-talet det var ju en lekstuga i ny utrustning, keyboards och allt. Nu tänker vi lite mer vintage. Och ponera då ett scenario där Joey hade skrivit Final Countdown idag. Hade ni gjort den med Hammond-orgel då istället för DX7? Mycket möjligt, ja. För att det var ju verkligen, jag tror att Final Countdown-ljudet, det är inte bara en DX7 utan det är liksom... Det är väl flera lagrade? Det är flera olika, 3-4 olika keyboards. Det var ett jävla experimenterande med keyboards hela tiden. Ja. Jag vill ju spela bas! Ja. Nej, men så att det är mycket möjligt att det hade blivit ett helt annat upplägg på den låten. Ja, frågan är hur den hade låtit. Men musik är ju ändå det är ju tidsdokument. Absolut. Och här var ju 1986 liksom. Och då skulle det låta så här. Ja. Ja, och det beviset det är roligt. Det är när vi gjorde plattan efteråt, Out of this world. På den tiden skulle det samplas, alla trummor skulle samplas liksom. Ja, just det. Så att vi är i Townhouse med Ron Nevison, producenten. Townhouse i London, legendarisk studio. Ja, verkligen. Så säger han så här, jag tycker inte att rummet låter inget bra. Så att vi flyttade till Olympic Studios, en annan klassisk studio. Och där lät det bra. Men sen slutar det med att när han mixar plattan så är det samplingar på alla trummorna. Fast jag förstår inte riktigt varför skulle vi byta rum då? Vad spelar rummet för roll liksom? Nej, det blir tråkigt när utvecklingen hämmar liksom, den musikaliska upplevelsen på något sätt. Speciellt nu är det väl, när vi spelar in nu så har vi spelat in med Dave Cobb. Det är väldigt noga med hur rummet låter. Och det tar man tillvara på. Ja, precis. Och det jag tänkte säga att nu utnyttjar han ju det. Som flyttade inte bara till Olympic för att det gick, utan nu gör man någonting av det. Precis. Och Ian får spela trummorna. Och det han spelar är det som är på plattan också. Ja, jag funderar på det. Liksom, hade Final Countdown blivit en hit med Hammond? Liksom? Det är ju både att det är ett tidsdokument men också att saker och ting ska ju linea upp för att det ska bli rätt helhet. Det är så många pusselbitar som ska ramla på plats samtidigt. Liksom. Visst. Skulle det vara coolt om ni gjorde ett gig någon gång och Mick körde på Hammond-orgeln istället? Ja, vi kör så...
göra en unplugged-gig. Ja, men vi gjorde ju en platta, Almost Unplugged på Nalen. Jag kommer inte ihåg, vi gjorde Fun Countdown i en helt annan version. Liksom. Ja. Jag kommer inte ihåg om man spelar. Ja, om jag minns rätt så är det ett ljud som åtminstone påminner om originalet. Det är inte ett orgelljud, utan det är något... Nästa gång då. Ja, precis. Ja, jag hoppas. Det skulle jag vilja höra i alla fall. Men vi hade stråkar också. Så var det, ja. Precis. Så det lär jag ha... Så var det, ja. Det kanske var de som stod för... Ja. Jag kommer inte ihåg, jag har inte hört den här plattan sen dess. Finns på Spotify, så det var in och lyssna. Men går att köpa skivan också, hoppas jag. Vem vet. Men nu så händer ju någonting annat. En ny era på något sätt för Europe. Och det är att du börjar komma in som låtskrivare också. Mm. För på de tidigare plattorna så är det väl Joey och de andra i bandet helt enkelt som har skrivit låtarna. Vad var det som hände? För The Beast, som är en fantastisk låt, ett grymt riff. Dels varför tog det så lång tid, men vad var det som gjorde att du kände dig liksom redo att börja skriva låtar till bandet? Ja, det var ju mycket det att jag kunde investera i. Och förut, om man skulle ha en Pro Tools-rigg hemma så kostade det 1 miljard. Ja. Plus moms. Magnus var faktiskt här på Fitzpatrick. Och han jobbar ju på Estrad då. Precis. Och han var den som hjälpte mig att sätta ihop en liten Pro Tools-rigg, min första som jag hade hemma. Och då var det lättare att liksom tränga igenom, för att man sitter inte i replokalen med en låt när man sitter och spelar bas, utan då kunde jag sitta hemma i lugn och ro och spela in demos liksom, och bara här. Plocka fram din gamla gitarristsida från dagarna. Ja, precis. Så var det, jag hade tänkt länge, så man hör låtar och så jag hade gjort en bra mycket bättre låt än det där. Så tänker man ju sådär. Ja. Så varför gör jag inte det då? Nej, precis. Så då tänkte jag, men jag köper det, satsar på en Pro Tools-rigg, så får jag väl sätta ihop mina saker. Ja, så det var ju första låten egentligen som jag har med på en Europe-platta. Jag har väl co-writat tidigare. Ja, visst. Man är väl med för att man har kommit på ett riff eller man har gjort någonting i en brygga eller arrat om någonting. Men jag har inte gjort hela låtar liksom så. Sen har vi The Siege och lite andra låtar också. Ja, jag hade bara en låt på senaste plattan. Jag hade 4-5 stycken på plattan innan. Så. Ja, det börjar bli en låtskatt. Så ska det bli Tore Skogman till slut? Det är svårt att hinna ikapp där. Får skriva en om dagen. 10 om dagen. Ja, precis. Ja, nej, men jag får se vad som händer på nästa platta. Jag har jag har en binge. Ja, vad kul. För det pratade vi om i början där, att du började som gitarrist och att jag är ju också, jag identifierar mig också som basist, som det heter. Men det är ju, när jag skriver musik, det är ju klart att man tar fram gitarren. Det är mycket lättare, ett enklare sätt att skriva låtar. Helheten kommer ju från gitarren, medan basen ska ju bara vara chef. Ja, men det blir så ofta. Jag sitter hemma på soffan och tittar på någon jävla tv-serie eller någonting. Så sitter man och spelar gitarr samtidigt. Det är ju så jag... Jaha. Ja, där var någonting. Så in i studion. Ja. Så händer det grejer. Liksom. Ja, det är kul det där utvecklingen, att man kan ha en studio hemma som är så pass bra så att man kan göra riktiga arrangemang och liksom presentera riktiga låtidéer. Det är kul. Det är väl många som... Det fanns ju inte på 80-talet. Nej. Liksom. Eller på 90-talet heller. Alltså, det är ju först de senaste 20 år sedan. Men då kommer vi in på en annan sak där. För nu är det ju... Fördelen med det här med hemstudion, det är att precis som vi pratar om nu, man kan sitta hemma och så få en idé och så går man in och spelar in den och så presenterar man en färdig låt för bandet. Medan när jag började repa i band och när du började repa i band under många år så hade man kanske en låtidé, eller man gick ner i replokalen och så hade någon en idé och så byggde man ihop låten tillsammans. Jag upplever att det finns för- och nackdelar med båda. Fördelen med hemstudion, det är ju självklart att man kan bara komma här, en färdig låt och en färdig idé, så behöver inte den vara satt i sten, så det går ju att ändra saker. Men jag gillar ju också lite grann där man kommer med en idé och så lyssnar man på varandra och så får någon komma med input och grejer. Jo, men så blir det ofta, även om jag säger att jag har i stort sett en klar låt, så blir det ju att det kommer ju ändras och sen kommer producenten och det blir ändringar. Den är ju inte klar för att man har gjort en demo. Liksom. Men det finns, själva essensen finns ju där. Liksom. Sen får man ju styra upp det. Liksom.
Ja, nej, men det är kul. Jag har inte sångmelodin eller någonting. Nej, du kommer med ett riff liksom. Ja, det är en låt liksom med olika delar. Och sen, jag har ingen koll på vad det ska vara för melodi eller text. Liksom. Nej. Så får man anpassa arrangemanget efter det så att det ska passa med sången som kommer sen. Ja. Så är det. Pusslande, igen så är vi tillbaka på det att det är många pusselbitar som ska falla plats. Ingenting är klart förrän det är satt på pränt så att säga. Precis. Nej, så är det. Europe, då är vi uppe, vi är up to date. Vi är här, vi är idag just nu. Ja. Är det några andra, är det några band, andra band just nu som du lyssnar på som du tycker att folk borde kolla in? Big Wreck har jag upptäckt precis nyligen. Ja, fantastiskt. Kanadensiskt band som jag precis upptäckt dem i stort sett. Men sen har jag lyssnat på Tool och Korn och allt möjligt sånt också. Tycker jag är coolt. Det är lite annorlunda och konstigt. Konstiga taktarter. Men vad fan hur räknar de nu då? Matematikrock. Ja, men det är cool och mycket stämningar. Liksom, sköna stämningar. Sen har vi svenska band, så har vi Prince Svart, tycker jag är skitbra. Ja, fantastiskt. Ja, bra producerat, bra låtar, skitbra. Jävligt bra. Ja, otroligt bra. Och vi pratade lite grann innan om att Opeth är också ett sånt där band som man kan in. Favoriter. Ja. Det är min gamla, jag har jobbat mycket med honom tidigare. När vi la ner Europe så letade jag efter gitarrister. För nu sätter jag ihop någonting som jag kan. Du jobbar jag mycket med Kulle, Fredrik. Sen då var han var ju bara 17, 18. Genibarn. Ja, och så han spelade ju med Talis, men sen men vi var ute och spelade mycket tillsammans och skulle göra grejer. Sen vi gjorde en platta tillsammans med Mats Levén och han och jag. Ja, just det. Och Ricky Evensson på trummor som heter Southpaw. Just det. Så att, men så har ju gått jävligt bra för honom i Opeth och allting. De är ju fantastiska. Deras resa också, även innan Kulle var med, allt från där riktigt hårda och över till vad de är idag. De har ju också haft en resa som inte många andra band kan skryta med. De är skitbra. Så jag tyckte det var så roligt när Åkerfeldt berättade i den här dokumentären som var på SVT, där de stod och repa i totalt mörker. Så spelar man fel i mörker, då börjar om från början. Liksom. Och de har ju inte så här 3 minuters låtar. Det är ganska långa epos. Liksom. Börjar om från början. Ja, jobbigt. Jag missade ett band där. Helt kolsvart. Liksom. Det är inte så konstigt. De får börja med så här, i självlysande prickar på sidan av halsen. Jag har faktiskt haft en bas som var så. Ja, Sandberg kan ju göra det också. Ifall du behöver det på en sen i framtiden. Ja, det känns lite 80-tal. Alltså. Kanske. Men det är ganska fiffigt när det är mörkt. Ja, det är det faktiskt. Men du måste berätta, du är ju restaurangägare nu också. Hur hände det? Det är ju skitcoolt. Ja, jag blev tillfrågad. Alltså vi är 6 stycken ägare, så jag är delägare helt enkelt. Och jag blev tillfrågad för att vi skulle rädda. Jag kom in lite senare för att det var ju Thomas Enblad och grabbarna som gick in och skulle köpa upp Bröderna Olssons, för de skulle lägga ner, de har blivit gamla. Och de skulle helt enkelt lägga ner Bröderna Olsson som är en gammal legendarisk restaurang. Du är ju gammal stamgäst. Absolut, jag har varit där hur mycket som helst. Sprungit i några trapporna både i olika tillstånd kan man säga. Så att vi skulle helt enkelt, jag tror att det var Mustasch som var inne och skulle, men sen sprack det och då frågade de mig om jag ville gå med. Just det. Och investera och rädda restauranger helt enkelt. Så att där är vi nu. Vi har lite problem med en granne som klagar på hög volym och så. Men vi håller på att ljudisolera, så det ska nog lösa sig. Alltså är inte det där sjukt? Jag var med och drev en rockklubb på Söder under ett antal år. Att man köper en lägenhet inne i stan ovanför en restaurang och förväntar sig att det ska vara tyst på helgerna. Eller på kvällarna överhuvudtaget. Ja, det är helt sanslöst konstigt. Alltså jag tror att det har hänt väldigt mycket i Stockholm också, för att det är många ställen som har försvunnit just på grund av det. Och i Sverige är det enda landet i världen där en granne kan sätta igång och klaga. Och du har ingen rätt mot den. Det är den människan som klagar som har all rätt. Ja.
Ja, det är snevridet. Det är utarmning av kulturliv. Det finns inga spelställen i stan för små klubbar där man spelar rock'n'roll. Det finns inga kvar liksom. Nej. Så flyttar ni in till stan och ni flyttar in över för en restaurang, oavsett om Stockholm, Göteborg eller någon annan, så klaga inte på att det är livemusik på helgerna, för det behöver jag kvar. Precis. Det är nästan ett så här avslutande ord för själva intervjun, men vi måste ju prata om lite prylarna också som vi spelar på. Hur kom du i kontakt med Sandberg? Vad var det som fick dig att få upp ögonen för Sandberg? Minns du det? Hur var det egentligen? Jag kommer inte ihåg. Alltså. Jag vet bara att jag provade en Sandberg och tyckte det var en helt fantastisk bas. Och sen hade jag väl kontakt med Ulf i samband med något annat. Ulf Mikkels här på Fitzpatrick. Ja. Alltså. Och sen har jag ju träffat, de har ju varit här, då var jag på Estrad då, de var här och körde Holger och det var bara Holger tror jag. Ja, Holger Stonjak, ägaren och grundaren av Sandberg. Ja, just det. Det är ju helt fantastiska baser, alltså de är ju klockrena på alla sätt och vis. Ja. Ja, jag är evangelist för det, eller ambassadör för det, men jag har spelat i Sandberg i många år. Långt innan jag började jobba med det själv också. Jag upptäckte detsamma. Jag jobbade i en annan butik inne i stan och Ulf också då kom förbi och visade: Johan, du måste se de här nya baserna vi har köpt in. Nytt märke, och jag blev helt tagen. Så jag, om någon, förstår din fascination och din kärlek till basarna, för jag tycker det är helt otroligt. Ja, fantastiskt hantverk. Alltså. De är liksom klara när de kommer direkt. Alltså. Annars, om man köper någon annan bas, så får man alltid fixa till dem. Ja, jobba in dem. Ja, men byta mickar kanske, eller du vet, fixa till dem helt enkelt. Men de är klockrena hela vägen. Ja. Direkt från fabrik liksom. Ja, nej, de lägger ner mycket tid. Jag har varit nere där ett par gånger och är god vän med dem och jobbat med dem länge. Och de lägger så otroligt mycket tid på setupen på instrumenten att det är liksom ingenting lämnar där utan att det är någonting de själva skulle vilja stå på scen med. Liksom. Ja. Och de är musiker liksom allihop som jobbar där nere. Så det är inte så att de får läsa någonstans att det ska vara 5 millimeter här och det ska så, utan de vet, för de har erfarenhet allihop av hur det ska kännas. Jag tror att det är det som är själva nyckeln till det hela. Liksom. Alltså de är musiker själva, då vet man vad man vill ha. Liksom. Ja, precis. Sen är det så otroligt skönt folk att jobba med. Har man några frågor, det är aldrig svårt att ställa en fråga eller man vill göra något, så ja visst, men det löser vi. Alltså, det är alltid trevligt att prata med dem. Orange då? Orange tycker jag är, alltså det är Ampeg och Orange och de här klassiska Hi-Watt. Klassiska från 70-talet som gäller liksom. Och gamla feta rörstärkare liksom. Ja. Du spelar på AD200 toppar och sen så kylskåpor. Ja, jag har 8-10 lådorna. Jag har, tror jag, 5 stycken om det får plats. Ja. Det är inte så ofta det får plats. Nej, men det brukar vara 2 eller 3 8-10. Ja. Ja, men de låter ju helt fantastiskt. Ja, det gör de. Det är gamla skolan och det brakar på ordentligt om man säger så. Ja, jag har en kompis som heter Sara Pettersson som jag delade replokal med. Hon hade en AD200 också. Och det var också långt innan jag började jobba här. Och det var den som gjorde... Jag blev hooked på Orange precis via samma topp som du har. Och innan jag fick betalt för att göra det, så att säga. Sen är de ju jävligt snygga också. Ja, det är det. Det var kul. Orange la ut en bild på Instagram för ett tag sedan på Black Sabbath. Och så stod ju, det var en hel vägg med Orange, både gitarr och basförstärkare. Och så skrev de bara så här: vi borde kanske sparka hela vår marknadsavdelning och bara lägga upp den här bilden en gång i veckan. Ja. De körde på California Jam tror jag. Man ser, det är bara Orange och allting. Ja, det är coolt. Ja. Det är, som du säger, det är ikoniskt och historiskt och det låter så otroligt bra. Jag tänkte köra, som man ser i ganska många intervjuer, 10 snabba. Så bara, jag ger dig 2 alternativ och så får du säga det ena eller andra. Arena eller klubb? Oj. Det är svårt alltså. Båda har ju sin charm. Jag säger arena då. Du säger arena. Vitlöksshots eller renat? Vitlöksshots såklart. Ja, såklart. Flanellskjorta eller skinnpaj? Skinnpaj. Turnébuss eller van? Turnébuss. För det kan man gå och lägga sig i bunken om man blir trött. Precis, fördelar. 80-tal eller 2020-tal? 2020.
Slipade strängar eller round ones? Round ones. Rullband eller digitalt? Rullband. Vinyl eller Spotify? Vinyl. Upplands Väsby eller Söder? Det är nog Söder nu faktiskt. Här, absolut. Deep Purple eller Whitesnake? Deep Purple. Tack John. Tackar. Tack för att du kom, för att du tog din tid. Och kolla in mer Europe, köp plattor, köp vinyler som finns. Och kolla in annat på YouTube med John och med sånt annat som du har gjort också. Och det finns ju lite Tore Skogman-grejer där också. Eller? Ja, det gör det säkert. Ja. Leta. Tack för oss. Ha det bra.